en färdig. Ja. Då ska vi se hur det går med det moderna sättet. Tip-top! Och fantastic! Och man kan även använda den till harpunfiske. Och nu ska vi gå över till den vispningsprojektet. Ja, nu ska vi vispa grädde. Först på det gamla och tråkiga sättet. Nej, nu får ni sluta och repetera här, va? Ja, men vi är ju inte klara ännu. Ja, men det spelar väl ingen roll bakom kulisserna med er och så vänta på er tur, va? En minut bara. Och du, ta av dig den här löjliga lösmagen. Va? Ja, men du kan ju inte ha en sån tjock kock. Det var länge sedan det var ute, alltså. Han ser ut sån. Ja, det kanske går bra i alla fall då. Ja, ja. Men glöm inte bort att le bara. Så här flottigt flin som får kärringarna att smälta och sträcka sig efter telefonluren. Va? Det är det vi vill ha! Lite sälj! Lite sälj, vet du. Och så titta in i kameran som har den röda lampan tänd. Ja, nej, men sluta med det där nu! Ja, okej, okay, alla på plats då! Men du ska inte börja filma på oss nu, ni ser. Jo, jo, jo. Nej, men du ska vara där. Ja. Rrrr, 1, 2, 3, 1, 2, hörs det bra nu? Här, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, rrrr, Hare, Hare Krishna, mullbärsvimpa, mullbärs, rrrr, 2, 1. Gör ditt livsaffär på TV-affären som erbjuder dig en värld av möjligheter. Förändra ditt liv, upptäck nya vägar. Ring 555-9738, så enkelt, så billigt. Wow! Nej, men hallå där! Har jag fått besök i mitt lilla kök? Stig fram, stig fram! Ja, som ni ser håller jag på att laga lite mat här. Och som ni ser har jag massa gamla föråldrade köksredskap här. Det är därför jag kallas för forntidens kock. Puh! Det är så slitsamt och jobbigt att laga mat framför allt med såna här gamla stenåldersredskap. Ja, som det här gamla rivjärnet eller den här uråldriga gamla korköppnaren. Åh, oh, vad jag önskar att det fanns ett modernt redskap som kunde ersätta allt sammans. Men in med det här. Åh, nej men hallelå där. Vad är du för en? Are you impressed? I am impressed. Hallelå där. Vad är du för en? Jag är framkockens tid. Och vad kul att du kunde komma hit, och framtidens kock. Och är framtidens kock. Ja. Säg mig, vad har du att visa mig? Alla din Magic Mirac-maskin. Ja. Var då? Här, här. Ja. Säg mig, vad kan man göra med den? Kom här fram till bordet. Säg mig, kan man vässa en kniv med den? Den kan verkligen vässa kniv. Ja. Ja, vi gör det sen. Men säg mig, kan den verkligen tjäna ur ett äpple? Den kan verkligen tjäna ur ett äpple. Ja, wow! Nu ska jag tjäna ur ett äpple på det gamla, tråkiga, långsamma, jobbiga sättet. Så får vi se hur långsamt det går för mig. Och sen ska du göra det på det moderna chip-shop-sättet. Chip-shop. Och... Vad lång tid det tar. Nu är jag äntligen färdig. Ska jag göra det på det moderna sättet? Wow, fantastic. Are you impressed? I am impressed. Chip shop. Säg så roligt och snabbt igår. Och nu ska vi vispa grädde. Säg mig, kan man verkligen vispa grädde med den? Kan man verkligen vispa grädde med den? Ni vet ju alla hur jobbigt det är och lång tid det tar att vispa grädde på det manuella sättet. Men nu ska framtidens kock visa hur man kan vispa grädde på det moderna sättet. Wow, fantastic! Are you impressed? I am very impressed.
behöver göra är att ringa det här telefonnumret och beställa er egen Aladdin Magic Miracle Machine. Så långt laget räcker. Aladdin Magic Miracle Machine. En redskap för framtiden. Åh, fantastiskt. Are you impressed? I am impressed. Så kom ihåg, ring om det är... Och vi har porrtidningar också.